Jag heter Rickard Skogberg, jobbar på Sony Ericsson och är här idag för att visa lite grann kring vår nya produkt Xperia Arc. Det här är då nya Xperia Arc från Sony Ericsson. Uppdaterad på många, många sätt jämfört med sina föregångare. Framförallt väldigt, väldigt tunn och slimmad. Också lite formad, lite konkavt på baksidan, vilket gör att den ger en ännu smickrare intryck. Några av nyheterna jämfört med föregående telefoner är förstås senaste versionen av Android som kallas Gingerbread 2.3, vilket ger lite nya möjligheter förstås. Skärmen är också uppdaterad, nu 4,2 tum stor. Har också något som heter Mobile Bravia Engine, vilket är egentligen bildbehandling i realtid som gör att videos och bilder som man tittar på ser ut som de var tänkta att se ut helt enkelt och ser riktigt, riktigt bra ut på den här telefonen. Vi har också förändrat i form av att MediaScape, som vi hade i X10, ersatts av en bunt olika widgets som nu ligger på ett av mina skrivbord här. Och det de gör då är direktaccess till musikspelaren, direktaccess till mina foton, men också så att jag då kan komma direkt till hela musikspelaren, fotoalbum eller videoalbum. Och då kommer man då in i det som kallas för galleriet i Android. Skrivbord har man nu 5 stycken här som man kan navigera emellan förstås. Vi har också då lagt till 4 stycken genvägar här i botten som man själv kan välja vad man vill ha. Det vi också har gjort är att vi har lagt till möjligheten att skapa mappar väldigt enkelt genom att dra ihop ikoner helt enkelt. Kan man ge mappen ett namn och en ikon och dra flera dit förstås. Så har man då en mapp där man enkelt kan komma åt flera program på en gång. Vi har också gjort en funktion för att snabbt få överblick över alla sina widgets. Och det gör man då genom att zooma ut på skrivbordet så här. Då ser man alla sina widgets samtidigt och kan enkelt klicka på en av dem för att komma till det skrivbordet där man ville vara. Det som då händer när man kopplar ihop TVn och telefonen är att TVn förstås slår på sig automatiskt och så ställer sig på rätt ingång. Telefonen hoppar också in i galleriet med en gång. Och så kan man då navigera runt här bland sina olika videos och bilder. Det som också är coolt med HDMI är förstås att den kan också prata åt andra hållet. Så att nu kan jag alltså navigera runt bland mina bilder med TVns fjärrkontroll här. Och till exempel då köra igång en video. Och när man då kör igång en video så visas den i sin originalupplösning upp till 720p HDTV. På TVn trots att telefonens skärm inte riktigt har lika många pixlar. Så det är bara att lägga telefonen fram i TVn och styra allt med fjärrkontrollen. Och det fungerar förstås lika bra för både filmer och bilder. Men också faktiskt ger det också möjlighet att spela spel och visa telefonens menyer i övrigt i din TV också.